Sofia påstår här att största värdet nås när x är lika med 6. Har hon rätt? Och om vi tittar på den här funktionen så ser jag att nämnaren här, den kommer att bli 0 när x är lika med 6. Och det betyder att den här funktionen inte är definierad när x är lika med 6. Och det kan vi också se på grafen. Den åker neråt här till minus oändligheten vid plus 6. Och så sen kommer den från plus oändligheten när x är lika med, eller när den går mot 6 från det här hållet. Så här har vi en asymptot. Den här funktionen är inte definierad. Så svaret på A här, funktionen f av x är inte definierad när x är lika med 6. Så därför så kan man inte säga att hon har fel. Eller förlåt, därför kan man inte säga att hon har rätt. Hon har fel. Därför har Sofia fel. Det saknas värde på funktionen när x är lika med 6.